Linus Hultström har precis klivit av isen efter 2-0-vinsten här mot HV71. Hur summerar du den? Nej, jag tycker vi spelar väldigt bra i 60 minuter idag. Vi har haft lite svårt att komma upp i den standarden vi vill föregående matcher, så det var skönt att spela en bra hemmamatch. Ni har en 1-0-ledning med 2 minuter kvar. Ni får spela powerplay i det läget. Hur tänker man då? Nej, vi som man såg så försökte Sallinen och Sören hålla i den väldigt länge och bara plocka tid från klockan, och sen fick jag ett skottläge och tänkte, vad fan, det är lika bra. Ja, nu svor jag, ursäkta. Men nu är lika bra att skjuta, och det gick in idag igen. Ja, var det du som gjorde målet, eller blev det styrning av Brodin? Ja, det kvittar. Det gick in i mål i alla fall. Du får ju även göra det första målet i alla fall. Beskriv det. Nej, jag skjuter på benskydd första och så får jag tillbaka den av Sallinen igen. Och skjuter man tillräckligt många gånger så går den in till slut. Du har ju en speciell målgest som du gör vid dina mål. Berätta om den. Nej, det var Toresen som sa innan matchen att jag skulle göra om jag gjorde mål, och så jag passar på. Vad är det för någon? Vad gör du? Nej, jag vet inte. Det var Tore visade mig i omklädningsrummet i morse, och som tur var så fick jag sätta dit den, så det var lika bra att göra. Förutom att ni gör fler eller flest mål då, vad är det som gör att ni vinner? Nej, men det är väl vårt pressspel. Vi får fast dem väldigt, väldigt högt upp i banan, och vi får långa anfall på dem, och vi bryter ner dem till slut. Och vad tycker du om din egen match idag? Bättre än den förra. Det är ju positivt i alla fall. Men du, ni släpper in 0 mål idag, och ni släpper ju väl även in väldigt få mål överlag. Vad pratar ni om när det kommer till försvarsspelet? Nej, försöka vara försvarsom så lite som möjligt. Nej, men skämt åsido, så som jag sa innan, så vill vi vinna pucken högt upp i banan, och när vi väl hamnar i försvarsom så vill vi sätta hård press på motståndarna, och idag lyckas vi göra det, och då ger det frukt också. Och vad vill ni då lyfta fram i anfallsspelet? Ja, det är väl ungefär liknande, liksom att vi får fast pucken högt upp i banan och skapar långa anfall på motståndarna och bryter ner dem så.